När den nya kyrkogården anlades var det barnvakt Ola Mollbeck som blev den första att begravas här 1944. I sin ungdom var Ola Mollbeck husar för Stångby i Skånska husarregementet men tog avsked 1897 då han köpte en bit mark vid nuvarande Stångby station. Men det hus som låg där då ersattes 1922 med det nuvarande. Ola Målbäck var gift med Anna och huset benämndes då som Annetorp 827. Ett par år senare önskade det boende i området en järnvägsstation i Stångby. Järnvägen hade då funnits i nästan 50 år, men nu ville man även ha en järnvägsstation här. Det fanns dock en del som tyckte att det var onödigt, man kunde ju lika gärna gå in till Lund. det var ju så nära. Men en insamling började för att man skulle kunna köpa in mark och lantbrukaren på Haraldsfält var beredd att sälja. Ola Målbäck som ägde en del av marken in till den blivande stationen skänkte delar av sin fastighet mot att han skulle få anställning som barnvakt vid järnvägen. Stationen invigdes den 1 maj år 1901. Lantbrukaren på Haraldsfält hade hoppats att stationen skulle heta Haraldsfält men det fanns starka intressen från de som bodde i Stångby kyrkby att stationen skulle heta Stångby och riksdagsmannen Jöns Åkesson från Stångby kyrkby påverkade säkert det beslutande i Stockholm. På den tiden var Stångby en egen kommun och man beslutade att köpa in en del mark i Vallkärra kommun för att kunna anlägga en väg ända fram till stationen. Stångby växte med detta fram kring stationen som ursprungligen hette Stångby stationssamhälle. Molbeck fick sin anställning som barnvakt och jobbade här fram till sin pensionering.